1403 för matte 2a och matte 2b, exakt samma. Matte 2c 1303 står det i eran bok. Exakt samma fråga. E, graferna till ekohunderna i ett ekohundsystem är ritade i figuren. Så ser ni figuren där. Avläs ekohundsystemets lösning. E, lösningen är hela tiden där de träffas, där de möts. Alltså den där punkten vi pratar om. Hur skriver man eh, lösningen? Så skriver man så här. I en h parentes fortfarande så skriver ni x är lika med eller vad det än var, om det är a och b då a och b skriver ni. Den här gången är x och y skriver jag därför det är x-axeln vi pratar om. Så eh, x där är två. vidare 1. Eh, om frågan är eh, vilken punkt eh, möts de två eh, linjerna så ni kan skriva på det här sättet. Om det är det frågan, två och... Om man frågar om koordinaten då. Eh, men annars så skriver man med på det här sättet istället.